vecka 32. Det är jättesvårt att hålla reda på veckorna, men det, jag tror att det är vecka 32. Jo, eller 31. 32. Inte så jättelångt kvar. Känns bra. Ennis är sugen på ett småsyskon. Han vet ingenting, han förstår ingenting. Men han kommer nog bli glad när lilla syster kommer. Eller hur? Ja! Han har precis lärt sig att gå ner från sängen själv. Det kanske man inte ser i bild. Du är duktig. Och så blir det alltid applåder efter. Ja! Ja. Nu har vi fått ett ja på vårt projekt som vi ska köra här i vår. Jag kan inte säga så mycket fortfarande. Men ni kanske kommer ihåg att vi hade en pressfotografering som jag pratade om för några veckor sedan. Och jag tänkte visa lite bilder från den. Så kan man få en liten hint. Ja. Ja, det blir som det blir med när man ska ha en fotografering med massa kids och mammor och alla ska vara glada samtidigt och så. Men det gick jättebra tycker jag, och alla var så här positiva och glada. Så det gick bra. Och det här projektet fick vi ja på förra veckan. Och nu är det bara full rulle med det de närmaste veckorna här. Och jag är ju höggravid, som man vet. Och har ju en del krämpor och så. Men nu är det bara att köra på, så att jag kommer att jobba ganska mycket. Nu fram till förlossningen. Och det blir med Ennis under armen. I princip. Så det blir kul. Och det blir tv-inspelningar och annat sånt. Så att vi kommer vara på språng. Kommer vi vara. Jag tror att det kommer gå bra. För jag känner nu när jag har jobbat i 2 dagar här. Att det faktiskt känns skönt att jobba. Och inte bara gå hemma och skrota. Det gör jag inte, jag håller ju på med grejer här hemma också. Som vi precis har flyttat till. Så är det alltid saker att göra. Men just det här att komma iväg. Fokusera på någonting annat. Att, liksom, att man måste sitta och jobba med någonting annat. Då känner man inte efter lika mycket hur ont man har. Så här. Då ignorerar man det lite mer. Och det är faktiskt väldigt skönt. Jag tror att det är nyttigt för mig. Jag känner att jag får mer energi av det. Framförallt. Och sen tror jag att det är nyttigt också så länge man inte överanstränger sig och är dum liksom. För, så att det blir värre. För det vill jag inte göra. Men så länge det inte blir värre så kan man ju lika gärna jobba som att inte jobba. Så länge Ennis tycker det är okej. Och de här 2 dagarna har gått jättebra. Har vi suttit på vårt kontor eller vår studio inne på Söder. Och jobbat. Och Ennis han håller igång med sina grejer. Han har rätt mycket saker att pula med där. Och så. Tack. Ska vi öppna? Är det någonting? Inget. Lägga ner. Tack. Ska man skaka? Eller hur? Titta. Ja. Ennis har fått sin lilla hörna här i sitt rum. Men den är inte riktigt klar. Jag ska sätta ut lite tavlor på väggarna och så. Men det känns jätteskönt att han har det utrymmet. Att han har sin egen lilla hörna. Hej Ennis! Är det din hörna detta? Mammas mobil. Här har vi Ennis hörn. Han har sin säng. Och sin hylla med alla sina saker. Och sitt lilla möblemang från Jox lekmed. Som är supergulligt. Ni ser, det är en serie liksom. Så det är mattan och lådan.
och möblerna där. De där lådorna där uppe är faktiskt i samma serie. Sen ska det komma tavlor och sånt här, tänkte jag. Men jag vill se en övertid med det. Och sen så vill vi ju måla och greja liksom, egentligen. Så att det blir någon annan färg här i detta hörnet och så. Men det får väl bli något sommarprojekt kanske. Det finns mycket att göra. Men jag tänker att jag sätter upp lite tavlor och så länge. Så att det ändå känns fint och kul. Och än så länge, det satt en sån här hylla när vi... Se om jag får skärpa. Det satt en sån här hylla när vi flyttade in. Så där har Ennis fått sina bokstäver som jag ska måla. Plus sina små tavlor. Men de ska som sagt upp här. Och även namnet. Hönan. Tack. Tom. Då får vi öppna den också. Öppna den. Ja! Det som kan vara lite oroväckande med det här projektet är att vi kanske filmar liksom ända fram till veckan innan jag har beräknat förlossningsdatum, den 28 april. Och man vet ju inte, bebisen kan ju komma tidigare och det är inte så bra timing då liksom. Så det är lite chansning här. För att det är en produkt som ska levereras liksom vid ett visst datum. Och kommer en bebis mitt i alltihop så... Nej. Kommer en bebis mitt i alltihopa så kan jag liksom inte jobba. Men vi får ta den risken helt enkelt. Eller hur, Ennis? Vad har du för någonting? Ska du visa det? Komma. Titta. Älsklingen. Gör det. Tack. Nattutta. Nu känns det ju också som att våren är på gång. Och det får man ju lite energi av. Och nu börjar alla så här events också komma igång. Mamma-event och gravid-event och baby-event. Allt sånt börjar komma igång nu på våren. Så det håller väl springa lite på jag och Ellis. Och få små goodiebags och sånt. Som har börjat rada upp sig här igen. Men det är roligt att komma iväg på lite roligheter. Mitt i allt det gråa och trista. Snart är våren här. Och bebisen är här. Men det börjar bli verkligt. Och bebisen rör sig så mycket så att igår natt vaknade jag och mådde illa för att bebisen låg konstigt. Så jag var tvungen att gå upp och trodde jag skulle spy. Liksom. Men det blev inget. Så jag trodde jag har magkryk. Och bara nej, passar inte så bra. Passar inte så bra med magkryka nu när jag måste jobba mycket. Men det var inte magsjuk, det blev inte mer liksom. Men bebisen tryckte nog på någon nerv på något konstigt sätt så att... Försiktig! Bebisen tryckte nog på någon nerv på något konstigt sätt som gjorde att jag verkligen, verkligen mådde illa. Och hon rör sig liksom verkligen... Ennis gjorde inte alls det, men barnmorskan sa att det är för att det är mer plats nu. Så därför så känns det... Kan man röra sig mer på det viset. Det är verkligen en slime, man känner att det är så slimigt liksom. Så känns det. Och det är faktiskt nästan lite obehagligt. Till och med jag tycker att det är obehagligt. Johan tycker att det är jätteobehagligt så han vågar nästan inte känna. Men det blev väldigt, väldigt påtagligt att det är en människa där inne. Det är inte bara att det trycker lite och rör sig lite utan det sprattlar verkligen. Det är ju skönt att bebisen mår bra, såklart. Men lite skumt känns det faktiskt. Man tycker man borde vara van efter att ha fått ett barn. Men det är inte riktigt samma sak. Men det är kul. Och nu hoppas jag att eftersom jag kan jobba så mycket de här veckorna att de också ska gå snabbt liksom. Att det ska kännas som att tiden går fort. För att däremot slutet så brukar man ju bli lite... otålig och lite rastlös och så, speciellt om man inte mår helt bra.
Så nu tänker jag att full fokus på att göra det här roliga projektet. Och så får bebisen komma när den känner att den vill. Så då är den välkommen. Ja. Ja, hoppas ni får en grym vecka. Det ska jag ha tillsammans med min lilla baby, Jennis. Och prenumerera på kanalen Gravid vecka för vecka. Likea, kommentera och följ de andra tjejerna. Och titta jättegärna in på min blogg nyponbebis.se. Följ mig på Instagram, nyponbebis. Och YouTube-kanalen nyponbebis. Så ses vi om en vecka. Hej!